Settlers Trail började egentligen som en grej som vår huvudsponsor Settlers Sweden ville göra för att de firade 120 år tror jag. Så då fanns det en 12-milsklass. Nu är det längsta vi har en 85-kilometersklass för att vi orienteringsklubben och Korävan bara tyckte att det är ju svinroligt att arrangera. Och det är kul att träffa alla ultralöpare. Det är väldigt trevligt folk. Så att vi har fortsatt. Så att vi har allt från 85 kilometer ner till 5 kilometer. Ja, yeah, från Bosnien. Mm. The first time racing Sweden? Yeah, first time in Sweden. What's your expectation for the race? Let's see, just to finish. It's nothing else. We want to finish and we want to buy, swim in the lake. Yeah. Vinner jag inte idag, då springer jag med. Men jag såg inga bra förutom dig på listan. Nej, jag såg bara mig själv också. Det var konstigt att jag bara hittade mig själv. Ja. Jag har alla tittare, alla viewers ute där. Nu är vi vid Lygnen. Nu är det uppladdning inför Sätla Trail 43. Vattnet ligger lugnt. Arrangörerna är på spänn. Löpare är på spänn. Jag är lugn. Det här kommer att gå fint. Vinner jag inte idag så vinner jag någon annan gång. Får jag en fin tur så har jag vunnit någonting på det. Ni som inte är här, ni är inte här. Ha det bra, hej. Någon speciell förberedelse? Nej, egentligen inte. Men tänka lite kring maten igår. Det blev inte bara räkor igår på fredagskvällen. Det blev lite pasta också. Sen har jag vilat i veckan. Mm. Vad är förväntningarna på dagen? Men jag har en trevlig dag där ute. Vädret är charmant och stigarna är trevliga här runt omkring. Så att pratar vi tid så... Nej, man kan ha vilka ambitioner som helst, tycker jag. Nej, komma runt och må bra. Ja. Jag kan, jag har så dåligt. Ja, jag är inte bra. Var du ute och krökade för mycket? Nej, inte denna gång. Spännande. Spännande ser det gå. Jag har inte sprungit sedan förra helgen. Lite mjölk. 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 Drottliga ninja. Stå till vägen. Styrkar det fort. Jävlar! Du brukar lite så. Känns det bra? Ja, det känns bra. Än så länge. Ja, det är skönt. Bra gång i varje fall. Ja, ja, exakt. Lycka till. Ja, du också. Som alltid en liten snabb start. Det är skönt att vara igång i varje fall. Se fram emot den här dagen. Det ska bli riktigt kul. Svettila stigarna är riktigt fina. Jag brukar cykla här mycket också. Sprungit några gånger. Löpsafari back in the days var en höjdare också. Tog vi ångbåten från Fjärås hit och sprang tillbaka. Och mitt enda mål idag det är att slå Mikael Blomqvist. Men det kan inte vara så svårt, tänker jag. Ganska trevligt. Känns lätt. Ja, det är så länge. Det är snyggt. Ja. Ja, det är okej. Okay. Ja. Här kommer han. Tidigt. Nej, nej, nej. Hurry. Det är bra. Det är perfekt. Fint. Väder. Perfekt väder. Fantastiskt. Härligt. Least expected. Meet the man, the legend, the myth. Marcus Kjellberg. I'm going good. Yeah. So how do you like it so far? Ah, it's too much mud. It's okay. It's gonna be more. Yeah. So just get used to it. I think so. Yeah. Well, no, no, those come off. Nice, on the ball. Yeah, it's gonna be a good time today. Yeah. Vi kommer 10 kilometer. Men är tillbaka mot Sätila. Och precis under timmen. Stigen är tillbaka mot Sätila. Det är av världsklass. Alltså. Och det är gött att få upp pulsen. Inte. Jag springer bara ner. Det här är så kul. Så himla roligt att få springa lite. Jag är mest ute och promenerar annars. Men det här är ett löplopp. Riktigt god trail. Om man säger.
Här kommer kungen. Ta rygg på svasan lite. Nu är det löpning uppförsbacke. Ta åt kraften alltså. Fin utsikt. Det går bra. Hur känns det då? Ja, det känns lite tungt. Det är min första trial idag. 15 kilometer in i alla fall, men du är svinstark ju. Ja, tack. Nu kommer vi in till första depån här. Efter 16 kilometer. Det var skönt att rulla på lite ut för att återhämta sig lite. Det var ett mål för idag. Det är att slå Micke Blomqvist. Han var trevligt vi ska ha idag. Ja, kolla där. Så länge jag är framför honom så är det ju supertrevligt. Ja, UTMB har ju ett fantastiskt arrangemang. Men det är inte bra att någon får monopol på ultratrail heller. Så det är väldigt viktigt att komma ut och springa de här gräsrotsloppen. Och de är ju fantastiska. Och så stöttar man ju de lokala föreningarna. Och ja, det är underbart. Man får hembaka till stationerna. Inga såna jävla ja, fel sväng i värsta nedförsbacken. 500 meter åt helvete. Och det är uppför. Det är perfekt att det var 500 meter med sån här backe då. Men fördelen nu när det gått åt helvete, då kan jag bara ta lite lugnt, springa en sociallöpa, träffa lite nytt folk som jag kommer hamna med här. Så det blir bra. Eller vänta lite. Kan jag få inte släppa handen här Micke Blomqvist alltså. Får nog fan trycka på ändå. Några fler som har sprang fel. Rädda dem från det värsta. Ja, om ni tycker det är roligt att kolla får ni gärna prenumerera. Skriv gärna en kommentar också om ni tycker. Om ni har några andra bra lopp att rekommendera något. En halvväx snart. Nej, men 19,5. 19,5. Det går bra. Ja. Fint väder också. Ja. Underbart med det. Ja, man måste vända allt till något positivt. Den här felsprängningen ger mig ju möjligheten att plocka några ryggar som jag har hamnat bakom. Bara en tidsfråga innan Micke Blomqvist där kommer inom synhåll också. Och det är motiverande. Här är en skalp till att plocka. Hej! Hej! Du var långt före. Ja, jag sprang fel. Jag hade lerigt på riktigt ju. Why is this course so dry? Så nästa är på här. Det är inte riktigt. Men jag har i alla fall kommit lite över halvvägs. Skattar all support. Och så vill jag uppskatta stark sportdryck också. Ja, lite tungt idag, måste jag säga. Ja. Ja, men du ser stark ut. Nu är det mindre än hälften kvar. Ja, det är gött det. Du får tänka så. Ja, det är bra. Lycka till nu. Jag kommer ihåg första gången här jag sprang. 85 kilometer på mitt första riktigt långa lopp och springa så långt kändes som en oändlighet alltså. Men man vänjer sig alltså. Det är bara en vanlig sak. Luktar lite Blomqvist här. Precis vad jag behövde. Smyga i kappen med lite bakifrån. Fan Blomqvist, hur går det? Är lite försprång där? Ja, det är en infektion. Ja? Jag vet inte, det är något som inte stämmer. Ja, okej. Okay. Jag satsar på att springa den här. Nästa år istället för Kullamannen. Ja. Jag trodde jag skulle springa Kullamannen nästa år, men ja. Jag inser att så bra. Bra att träna där. Ja, men är det någonting du behöver hjälp med då? Nej, så när huvudet är med. Ja. Kroppen har stängt ner. Ja. Jag är pigg och glad och vill framåt. Ja, men du är alltid glad ju. Vi är där nu. Är det station här nu eller? Jajamän. Så mycket gott. Jag vet inte vad jag ska välja. Du tar lite ut en varje då. Ja, men jag...
Jag sticker vidare. Hur långt framför är jag nu då? Ja, nu kommer en rejäl regnskur också. Men det spelar inte så stor roll. 32,9 kilometer gjorda. Men idag är det inte 128,9 kilometer kvar i varje fall. Nu är det väl knappa 10. Så kroppen är lite ont nu, får jag säga. Men som sagt, det är ju ingenting kvar. Oh, all good. Yes, what do you think about the Swedish trail so far? My feet is killing me. Yeah. I feel less. All the water maybe. No, it's okay. Yeah. How are you? I'm good. It's not that far now, so. Pensionerade mig från en ultralöpning förra veckan. Det var sista dansen på Kullamannen där. Så nu är fokus på maraton. Jag är lite orolig här faktiskt att min felspringning ska göra att det här blir ett ultramaraton rent tekniskt sett. Jag kommer nog klocka in alltså på dryga 42. Men det kommer vara på metern. Vilken service. Så mycket goda grejer. Har ni sportdryck också eller? Kan ni fylla den? Ja, det går bra. Benen är ju helt soppa nu. Ja. Men det är ingen smärta så, utan det är bara ont. Ja, nu är vi i Ramhultafallen. Det är riktigt fint här, men jag hinner inte riktigt filma. Men passa på att åka hit någon gång. Titta. Riktigt nice. De här stigarna är riktigt fina. Tillbaka till Sätela. Springer längs Lyngnings strand. Går det nu då? Nu är det snart över. Ja, det går bra. Ja, du ser riktigt duktig. Jättefint här nu. Ja, det här är fina till biten också. Ja, det går jättebra. Ja, starkt. Var det första gången du sprang så här långt? Jag sprang en maraton. En gång. Stockholm maraton. Ja, men detta är tuffare. Ja. 5 kilometer kvar. Lätt som en plätt. Nu blir det bara starkare ju närmare vi kommer. Yeah, yeah. Okej. Okay. Yeah. Just 2 kilometers to go now. Yeah. Är det lång lucka framåt? Ja, nej, det är inte mycket. Men de ser trötta ut, va? Ja, jag ser mycket piggare ut än man. Jag tar dem här på spurten nu. Jag lovar. Ja. Ja, nu. Ja, det här var jävligt kul. Det här får vi göra om. Kroppen har känts bra hela vägen. Men visst, lite ont de sista 10. Men vi bara hoppa ner i sjön. Och bada lite. Ja, skönt att slippa springa en hel natt efter det här. Jag kan inte höra det grejer, för det är en första dag som sitter i en växel. Det är ju frikort, men det är Evelina Järvinen från Stig i Göteborg som är första dag bort i Lerbäck. Bra jobbat. Tack. Ja, jag är jättenöjd. Jag har bra hela tiden. Inga har du någon mjölk på eller? Ja, mjölken är faktiskt slut. Den gjorde susen. Ja. Nej, men jag var lite sugen. Ja, ja, mjölken funkar bra. Det var ölen jag inte hade idag. Ja, okej. Okay. Jag klarade mig med mjölk och sporttryck också då. Planen var ju under 4 timmar. Ja. Och då fick jag 3.55 någonting. Eller 3.54, det vet inte jag. Fan vilken bra band alltså. Väldigt utmanande. Nästan så att man behövde simma på vissa delar där. Väldigt tekniskt. Det kändes i rumpan och ljumskar. Så var det en omväxlande och trevlig natur med lite goa mossskogar och blöta stigar här och var. Och sen var det lättlöpt här och var också. Lite upp och ner, lagom dos så där. Fina vyer. Kan du rekommendera det? Verkligen. Jag har ju gjort detta flera gånger. Så att det finns ju en anledning till att man kommer tillbaka då. Det är sånt här vi gör inte så ofta. Vi springer mest de här olika långa lopp och då tar det en hel vecka att man kommer och förbereder sig och efter innan. Men det här kan man komma på idag. Springa och åka hem. Så det var väldigt fin bana. Kan du rekommendera det här då? Ja, tänker jag lite. Hur gick det då? Ja, men jag kom runt. Jag hade inga höga målsättningar långt och springa runt. Hur gick det då? Nej, ja. Då kom ni in på det då? Vi är modesta. Vi kapar 40 minuter från förra året. Ja. 4.15. 4.15. Grymt. Du då? Ja, men jag kanske var inne på 4. Jag har inte kollat 4.25, 4.20, 4.25. Ja, men du då? Det är lite hackig här. Men jag tror där jag såg jag någonstans. Vi pratade. Mm. Det är 20 kilometer. Ja. Men jag har haft jättejobbigt på slutet och klarat av den här
Då fixar inte den här till. Så nu kan vi åka hem och äta chips och dricka öl och vi behöver inte springa i natt. Det är perfekt. Det var riktigt kul då här i Sätla. Och man kan ju komma hit och springa även när det är lopp. Det är toppen för några stigar här alltså. Så ja, kan vi rekommendera. Syns vi nästa år kanske.